Hello. Hej. Vi är på Åland. Ja. Och vi är i Mariehamn på en tråkig parkering. Vi ska springa långpass upptäcka Mariehamn och söderut. Ja. Väg. Ja, lätt löp det. Någonstans mellan 25 och 30 kilometer. Vi hoppas på roligare än det här. Nej, klart det kommer bli roligare än det här. Ja. Nu kör vi. Ja. Lycka till pass. Okej. Hans tidig stigsnutt. Vi sitter. Det är en liten sandstam. Ja, vi har sprungit 4,5 km. Upplägget på dagens pass är, i och med att det är lite tråkigt, eller ja, jag tror att det kommer vara lite tråkigt, bara liksom lätt väg, så kör vi 2 kilometer snabbt och 1 kilometer lugnare tills alltså hela passet, så får vi se vad det blir för fart. Det blir bra. Så är vi längst förut på vad det nu heter. Så långt vi kommer. Vi har måste vända. Vi har sprungit 14,5 km. Och här blir det privata tomter. Så här vänder vi. Jag har det bra. Alltså det är egentligen jättetråkigt. Eller alltså det är bara väg. Vi kör liksom tempo på väg. Men det är bra jag ibland. Klassiskt Mellanamerika. Nej, det är det inte. Det är lågtröskel. Där var det stopp. Fick och glad. Ja. Är det så? Ja, vi har sprungit snart 17 km på den här vägen. Hela passet. Vad ska vi säga egentligen? Inte så roligt. Fast liksom, alltså man ska tänka om man någon gång ska göra ett sånt här pass, så är det här ett bra ställe att göra ett sånt pass. Eller? Jävla snakmacke! Ja, så. Efter 19 kilometer så blir det stort. Yay! Efter 22 kilometer, äntligen lite stig. Mysigt. Ja, efter 25 kilometer så blev jag plötsligt jättetrött. En sån här 2 kilometer kvar har vi. Det är ju inte liksom så jävla roligt just här. Jag längtar in till Mariehamns centrum. Jag trodde vi skulle vara där nu. Ja, slutgnällt. 5 kilometer kvar till bilen. Kör vi! En liten jävla cykelbit, cykelväg, kanske 1 kilometer kvar. Yay! Bra! Verkligen! Du är grym! Nej, vi tar några valord och väldord direkt. Mariehamn, 29 kilometer. Mariehamn? Vi är Mariehamn. Ja, vad tyckte du om det här? Ja, jättebra med Mariehamn. Nu kör vi, Mariehamn. Tagning 32, Mariehamn. 10 gånger 2 kilometer, 29 kilometer i Mariehamn. Det var ett bra pass i alla fall. Bra pass. Ja, det var ett bra pass. Tagning 32. Nej, men vi har fått ett jävligt jättebra bra pass.
Och bitvis var det jättefint över några sådana här broar. Mm. Men det är stora hela, lite halvtrist landsväg. Men ett väldigt bra pass. Bra pass. Bra pass. Ja. Klart, klart.